Det är gjort för det. Man har ju gjort en programmering för metanol. Det är att man måste välja metanol i enheten. Ja. Vad är det här, Felix?
Det här är bara en jävla massa dumheter. Som vanligt. Men det blir nog jävligt roligt. Vad ska man göra? Det får vi se. Secret. På dörren, visst är det... Hey, hold it in the middle of the leg! Hold it! Make it! Hold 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 it! Hold
ackorderad sista plats så kom Holmström och Jörgen. Jörgen och Jörgen. På delad, tredje plats då, så kom Daniel Johansson. Och på delad andra plats kom Jan Uden och Forsen. Och det här betyder att Leksandviken har dragit en folkjärn. Så jävla tydligt. Kom att ta in en folkjärn. Det måste vara rikast. Okej, ska vi göra det här? Thank you.